avslutad. Kammaren övergår till att behandla interpellation nummer 167 av Erik Bengtsbom, Moderaterna, om felaktiga utbetalningar från A-kassan. Den kommer att besvaras av arbetsmarknadsminister Ylva Johansson, Socialdemokraterna, som får ordet först. Varsågod. Tack, herr talman. Erik Bengtsbo har frågat mig vilka åtgärder jag och regeringen tänker vidta för att säkerställa att Arbetsförmedlingen fullföljer sitt uppdrag. Med anledning av Erik Bengtsbos fråga vill jag inledningsvis framhålla följande. Arbetsförmedlingens kontrollarbete är en central och mycket viktig del i arbetslöshetsförsäkringens funktion som omställningsförsäkring. Ett väl fungerande kontrollsystem är viktigt av flera skäl. Dels för att säkerställa att arbetssökande faktiskt vidtar de åtgärder som förväntas av hen i syfte att finna ett nytt arbete. Dels för att underlätta för Arbetsförmedlingen i sitt arbete med de arbetssökande. Ett väl fungerande kontrollsystem är självklart också viktigt för legitimiteten för arbetslöshetsförsäkringen, och det är därför av vikt att Arbetsförmedlingen tar sitt uppdrag att säkerställa arbetslöshetsförsäkringens roll som omställningsförsäkring på största allvar. Som Erik Bengtsbo säkert redan känner till så gav regeringen 2016 i uppdrag åt Delegationen mot överutnyttjande av och felaktiga utbetalningar från välfärdssystemen att genomföra omfattningsstudier avseende felaktiga utbetalningar från de aktuella systemen inom områden där det finns väsentliga risker för detta och där sådana studier saknas eller är inaktuella. I december 2017 gav regeringen också Inspektionen för arbetslöshetsförsäkringen i uppdrag att granska Arbetsförmedlingens kontrollarbete inom arbetslöshetsförsäkringen och inom de arbetsmarknadspolitiska programmen. Båda rapporterna konstaterar som sagt brister i Arbetsförmedlingens kontrollfunktioner. Arbetsförmedlingens ledning är ansvarig för att verksamheten bedrivs effektivt och enligt gällande rätt. Det är angeläget att Arbetsförmedlingen säkerställer att brister i hanteringen åtgärdas. Jag kommer att följa hur myndigheten tar sig an den uppgift och kommer se över behovet av åtgärder. Frågan om kontrollen av arbetssökande kommer också att hanteras inom ramen för arbetet med att reformera Arbetsförmedlingen. I det arbetet kommer det vara viktigt att upprätta en ändamålsenlig organisation av kontrollen av arbetssökande. Tack. Tack. Ordet går nu till interpellanten Erik Bengtsbo, Moderaterna. Tack så mycket för det, herr talman, och tack statsrådet för svaret. Ja, Inspektionen för arbetslöshetsförsäkringen konstaterar alltså att upp mot en halv miljard kronor bara 2017 felaktigt har betalats ut från A-kassan. Det är ytterst allvarligt. Det handlar i förlängningen om arbetstagares inbetalade avgifter till A-kassan, och då handlar det också om stora summor skattepengar som faktiskt inte har gått till det de ska gå till. Det bör vara någonting som oroar regeringen, det bör vara någonting som leder till åtgärder, det bör vara någonting som man ser ganska allvarligt på när upp till en halv miljard kronor per år rullar på ett felaktigt sätt. För det första så är det ju precis som statsrådet är inne på, herr talman, nämligen avgörande för legitimiteten för det svenska systemet och den svenska modellen. Vi har ur ett internationellt perspektiv generösa försäkringar för att säkerställa att det finns en omställning för människor rent ekonomiskt vid tider av arbetslöshet. Men det förutsätter också att man står till arbetsmarknadens förfogande, att man aktivt söker arbete, att man gör sig själv anställningsbar och att man därmed faktiskt bibehåller en fot inne på arbetsmarknaden istället för att slås ut. Att IAF då konstaterar att uppemot var tredje person lämnar felaktiga uppgifter på att man faktiskt söker jobb och att man därför också får felaktiga utbetalningar är ju ytterst allvarligt. Men vad som är ännu mer allvarligt är ju att den största felkällan till varför det sker felaktiga utbetalningar är just att den statliga myndigheten Arbetsförmedlingen inte följer det regelverk som riksdag och regering faktiskt har satt upp. För det andra så leder ju detta också, herr talman, till stora problem för hur svensk arbetsmarknadspolitik faktiskt fungerar. Vi vet ju att en av de viktigaste åtgärderna för att säkerställa att människor faktiskt får jobb är att man aktivt står till arbetsmarknadens förfogande. Att man söker jobb, att man är tillgänglig, att man inte gradvis rör sig allt längre bort från arbetsmarknaden från det att man faktiskt förlorar sin anställning.
Att då regelverket så flagrant bortses ifrån får ju därmed allvarliga konsekvenser. Inte bara för legitimiteten för systemet, inte bara för finanserna för A-kassan och för staten, utan också faktiskt för de reella möjligheterna för arbetslösa att få jobb. När det helt enkelt är så att det är alldeles för enkelt att fuska, att man inte behöver söka jobb, och när Arbetsförmedlingen dessutom inte gör de kontroller man ska göra och följer upp på det sättet man gör, så leder ju det helt enkelt till att människor inte följer regelverket, och det leder också till att människor inte får de stödåtgärder och de insatser från Arbetsförmedlingen som man faktiskt ska få, som man faktiskt har rätt till och som ju är viktiga, vilket ju inte minst det ansvariga statsrådet brukar påpeka, för att arbetssökande ska komma närmare arbetsmarknaden. Min fråga kvarstår då egentligen till statsrådet, talman. Ser statsrådet verkligen inget behov alls med de här ganska allvarliga uppgifterna som nu har så att säga återupprepats ett antal år, att reagera och se till att Arbetsförmedlingen faktiskt följer det regelverket som finns? Tack, arbetsmarknadsministern. Tack, herr talman. Jag delar Erik Bengtzboes syn på allvaret i detta, och självklart måste vi agera, vilket jag också sa i mitt interpellationssvar. Det är naturligtvis helt oacceptabelt att Arbetsförmedlingen inte rapporterar till A-kassorna när personer missköter sitt arbetssökande. Man ska ju veta att när det vi ser är ju att man också granskat arbetslöshetsförsäkring, A-kassorna, A-kassornas arbete, och där inte funnit några stora avvikelser, men där stora problemen, det är ju Arbetsförmedlingen som inte rapporterar vidare. Och det här är viktigt av flera skäl, och därför allvarligt när det inte följs. För det är ju så att försäkringen är uppbyggd på att vi har ett sanktionstrappa. Och om du missköter ditt arbetssökande ska du få en varning, vilket i normalfall leder till att du börjar söka arbete mer. Och det också leder till att chansen för att få ett arbete ökar. Och om man missköter mera gravt så blir det utökade sanktioner, eller om man så att säga fortsätter att missköta sitt arbetssökande. Så därför är det här väldigt allvarligt när Arbetsförmedlingen inte rapporterar in det man faktiskt ser i brister i de arbetslösas arbetssökande. Så att jag tar mycket allvarligt på den här frågan, och det är självklart så att det är oacceptabelt att det är på det här sättet. Och det är ju därför jag vill ändå påpeka att det var ju regeringen som gav det här uppdraget till Inspektionen för arbetslöshetsförsäkringen för ett drygt år sedan, just därför att vi misstänkte att det fanns de här bristerna. Och det påvisades ju nu allvarligt i detta, och det är självklart att det måste leda till åtgärder. Tack, Erik Bengtzboe, Moderaterna. Ja, tack så mycket för det, talman. Det är ju uppskattat att statsrådet konstaterar det, men i svaret så konstaterar också statsrådet att man får helt enkelt följa frågan framåt, och några åtgärder just nu är åtminstone inte aktuellt, eller man har åtminstone inte planerat att genomföra några åtgärder, trots att man då i flera år har misstänkt att de här bristerna finns och nu har fått dem svart på vitt. Det tycker jag är tämligen allvarligt, och jag tycker att regeringen borde ha så att säga lite mer långsiktighet i det hela. Herr talman, statsrådet hänvisar också i sitt svar till att en del av lösningen i detta är också det allmänna arbetet med att nu reformera Arbetsförmedlingen, och att Arbetsförmedlingen kommer att få en ny roll där detta så att säga ska följas upp. Och det är ju så. Arbetsförmedlingen står inför en stor reform till följd av den här januariöverenskommelsen mellan fyra partier, där Arbetsförmedlingen ska bli en smal expertmyndighet som har just som sin främsta uppgift att just genomföra kontroller. Det som man ju uppenbarligen misslyckas med. Tycker statsrådet att svenska folket och Sveriges riksdag kan känna sig trygga med en sådan reform där det uppdraget ska gå till en myndighet som uppenbarligen misslyckas med idag? Arbetsmarknadsministern. Tack, herr talman. Jag vill upprepa igen. Det är självklart att åtgärder behövs. Det är oacceptabelt att vi har den här nivån på underlåtenhet att rapportera in till A-kassorna när man inte följer regelverket. Det är självklart att åtgärder behövs. I första hand naturligtvis Arbetsförmedlingen som ska vidta de åtgärderna. Det är en myndighetsskyldighet att följa regelverket. Och det är naturligtvis myndighetsledningen som är ytterst ansvarig för att myndigheten följer det regelverk som politiken har beslutat om. Så är det ju. Och där måste ansvaret ligga. Men jag vill också peka på att det vi gör nu med den
för reformering av Arbetsförmedlingen så blir det ju ett ökat fokus på kontrollfrågorna. Och det är självklart också så att den här bakgrunden från den här rapporten kommer vara en viktig del i hur vi utformar det arbetet framöver för att säkerställa också en god kvalitet i kontrollfunktionen. Tack. Erik Bengtsbo. Tack så mycket, herr talman. Ja, det är sannoliken så att det svenska rättssystemet och den svenska modellen ser ut på ett sådant sätt att det är myndigheter som är ansvariga. Men det är också regeringen som är ansvarig för myndigheterna. Det är inte så att Sveriges riksdag kan tillkalla sig generaldirektören och låta honom svara på frågor, utan det är faktiskt ansvarigt statsråd som måste se till att myndigheterna fullföljer sitt uppdrag på det sättet som man ska göra. Och att då hänvisa till diffusa åtgärder i ett läge när en halv miljard årligen rullar ut ur A-kassorna. Det känns som att här finns det en hel del som regeringen faktiskt skulle kunna ta tag i. Framförallt i ett läge där vi konstaterar att svensk arbetsmarknad, talman, blir allt mer tudelad. Samtidigt som högkonjunkturen rullar på och arbetslösheten sjunker i stora breda grupper kan vi konstatera hur den biter sig fast för andra. Det är uppenbart så att vi med nödvändighet skulle behöva bli bättre på att ge stöd, utbilda och matcha människor för att bättre kunna ta sig in på arbetsmarknaden. Och det är uppenbart, herr talman, att de verktyg och den politik som behövs är någonting som saknas hos nuvarande regering. Arbetsförmedlingen och deras funktion, A-kassans funktion, är grundläggande i detta tillsammans med att man också har en välfungerande kompetensförsörjning som ser till att vuxna människor faktiskt kan ta sig in på arbetsmarknaden, kompetensväxla och kompetensförstärka när den kompetens man har blir otillräcklig för arbetsmarknaden. Mot bakgrund av det, herr talman, så är det ju extra oroväckande att den budget som regeringen precis har lagt fram drar bort en halv miljard kronor från Sveriges kommuner när det gäller anslagen till just vuxenutbildning. Herr talman, regeringen pratar om åtgärder. Jag tror att riksdagen skulle uppskatta om de faktiskt också kom på plats. Tack. Slutanförande, arbetsmarknadsminister Ylva Johansson. Tack, fru talman. Det är självklart att det behöver åtgärder. Jag har redan sagt det. Jag ser väldigt allvarligt på detta. De förändringar som behövs för att myndigheten bättre ska leva upp till och följa det regelverk som man är tvungen att följa, det ansvaret åvilar myndighetens ledning. Men det är självklart alltid jag som arbetsmarknadsminister och regeringen som är ytterst ansvarig, och vi tvekar inte att också vidta ytterligare åtgärder. Tack. Därmed var debatten om interpellation 167 av Erik Bengtsbo, Moderaterna, om felaktiga